Hej och varmt välkomna. Vi ska inleda med en spännande historia om ett sökande. för På ytan så lever Erik Adelsson. det goda livet, kan man väl säga. Han har en framgångsrik karriär, Han har mycket pengar tjejer och det är mycket fest kring Stureplan. Men stress och prestationsångest får honom att må dåligt. Och en kväll när han mår som allra sämst så får han tag i en bok. Och det är då den här andliga resan och det som har väckt väldigt mycket uppmärksamhet är ju inte bara den andliga resan, utan tantrasexet i den här också. Välkomna hit, Erik. Och vi har också bjudit in Lena, mamma Lena i det här fallet. Och ska vi säga Adelsson Liljeroth, men det vet alla att du heter. Men, för det här är ju det som... Sex väcker alltid uppmärksamhet. Men det som är din andliga resa till det andliga går ändå genom sex, som när man läser boken. Ja, och det finns ju många anledningar till det. En är ju att den sexuella energin är ju det, som, det första som kommer till kroppen, det första chakrat, så att säga. Så att, att hoppa över det fungerar ju inte. Men jag var ju nyfiken på sex redan innan andligheten och sen när den här tantra möjligheten uppenbarade sig så blev det lite för spännande för att kunna säga nej. Mm. <laughs> Förstår du det där att det blir så spännande Så man inte kan säga nej? Ja, jag har ju aldrig känt en lockelse till sex, men, men sexualiteten är ju, precis som Erik säger, en viktig del av vår energi mm. och skamfyllt också för många. Mm. Så att, vad som är vanligt sex, så kallat normalt sex och extremt det, det mm. beror ju på vem du är. Om man backar lite grann, för det är en spännande läsning. för Du lever ju ett liv som jag beskrev här. Du är vd för ett företag, du, är, du lever det här livet på styrplan och så där, och har egentligen allt, ytligt sett. kommer från en bra familj, men någonting inom dig gör att du mår dåligt. Ja. Innan jag kom till den punkten att jag blev deprimerad så var det ju bilden av framtiden som skulle bli fantastiskt som jag gick på. Mm. Men sen när jag då kom till det första riktigt fina jobbet och hade tickat de flesta av boxarna så gick det upp för mig att det här kan inte vara svaret på mitt liv i alla fall. Utan det måste finnas något annat. Och jag visste inte vad det var. Och Därför blev jag deprimerad, för jag kunde inte se att det fanns någon mera sak i livet än de här vanliga boxarna, att ticka mm. i dem. Då. Mm. Och då blir det en bok som blev startpunkten till det här, som du läser. Just det. Mm. Eh, jag var ju nere ganska länge, det var ett par år, i psykoanalys innan jag öppnade den här Power of now, som för mig var den första andliga boken. och Jag hade ingen aning om att det fanns något sånt. Mm. överhuvudtaget men Den blev en vecka klocka för mig. Hur, vad märkte du, Lena, av de här åren? Erik var ju den ordentliga pojken. Och ni två syskon. Och, och så plötsligt så började han må på det här sättet. Det finns ju ett Erik för och ett Erik efter. Jag ska säga att Brytpunkten gick någon gång, tror jag, när du började gymnasiet. Erik var ju som barn den ängsliga pojken som, som var hemma och lätt eh, anpassad kan vi säga. Du ställde aldrig till några problem. Det, det var aldrig några stora utbrott. eller frigörelser. Och När du blev 15–16 år så blev det ett annat liv. Mm. Flickor, fester, precis det som hör till och som är helt naturligt. Sen flyttade du hemifrån och allting rullade på. Det dröjde ju rätt länge innan vi kunde se på Erik, att, eller se på dig som du sitter här, att du inte mådde bra. Mm. Du såg inte ut att må bra. Du såg inte riktigt fräsch ut. Och När du sen talade om att... Du var deprimerad, så kunde vi inte förstå det. Mm. För Du hade ju fått det. allt det som du hade önskat. Eget arbete, förvisso, men det, det var obegripligt då. Mm. Du, sen, sen går du in i en värld... Det, det här är ju väldigt detaljerat beskrivet hur du tar dig liksom, stegvis in. Du kommer in i en värld som ju är väldigt annorlunda mot du, det liv du har levt. Man går in i olika roller, det blir ett rollspel. och det blir... Liksom en, vad ska man säga, en inbjudan till att släppa loss liksom, den här sexuella kraften. Det första mötet beskriver du här i boken. När du sitter där och inte riktigt Du vet ingenting vad som ska hända. egentligen. Kan du beskriva vad som hände? Nu är inte helt säker på vilket möte. Ja, men jag, vi talar jag tänker om. när det är det här tantra-sexmötet där ni gick in i olika... Du fick en... Aha, det är som inleder boken, karaktär, alltså. Ja. Ja, just det. Nej, men då är jag ju ganska grön i det hela. Mm. Och Jag är ju på en, en inre resa, kan vi kalla det för, eh, där det handlar om att försöka hitta sitt ego och gå bortanför det. Och Då så är det, sa de i den här tantraskolan att det är super att byta roller, för då kan man ju se vad som är ens fejk och inte om man får en möjlighet att se nya sätt att agera på. Och Då handlade det ju mycket om att byta, då, att tjejer skulle vara killar och killar skulle vara tjejer, och man skulle leda och följa och allt annat. Och Jag tyckte det var oerhört spännande och kittlande Därför att Det var, som du sa, något totalt nytt för mig. Och Att 32 år gammal, som fastighetsvd vd och tycker att man vet hur allt är få uppleva en helt ny värld, det var ju jävligt spännande. Det gjorde att jag kände mig levande. Mm. Vad var det ni gjorde, då? <laughs> vad gjorde vi inte, skulle jag säga. Vi gjorde väl allt. Sexuellt. Det pratar ja. vi nu om. Ja. Och Vad är det som hände då med dig? Ganska lustigt. Alltså, några saker som hände var att jag lärde känna min kropp bättre. Mm. Jag förstod ju att det låg en del i de där lärorna om att vi är blockerade, vi har massa kanaler som är stängda i kroppen. Så att, ja, den blev ju mer levande och jag fick ju njuta på en mycket djupare nivå fysiskt. Men vad som också hände efter ett tag, det märkte jag inte till en början, för till en början var jag ju återigen så här nyfrälst, här i grejen, var att jag växte nog inte så mycket som människa av att eh, vältra mig i nya, djupare njutningar. Och det tog lite tid för mig att förstå det. Mm. det. Det finns ju sidor som jag, när vi pratar med du inte ville läsa. Nej, det är ju så. Jag har inga problem att prata om sexualitet. Och Jag har lättare att prata om sex med min dotter. Och det kanske har att mm. göra med att vi är samma kön, än med Erik. Men att läsa om Eriks sexäventyr där det, det gick en absolut gräns för mig. Mm. för Då blev det som jag jag för dig och jag tror att du förstod det, det blev incestuöst. Mm. Det här är någonting som jag inte har med att göra. Mm. Du har inte någonting att göra med mitt sexliv heller. Så att När jag fick boken av dig så frågade jag om en läsanvisning. Men för att som förr, när det var sidor, man skulle sprätta. Vad ska jag inte läsa? Och Då skrev du inte de, inte de, inte de. Är det någonting kvar? <laughs> det är väldigt mycket sex i boken. Mm. Men om bortser från det, som jag inte är så intresserad av så är det mycket annat som jag blev intresserad mm. av och som jag tycker att du beskriver väldigt bra. Vi kan gå in på det. för att Det som också händer, för det blir ju en kollision. Litegrann. Du är ju på en resa, men de du lämnar där hemma är ju inte på samma resa. Det är nästan lite roligt, måste jag säga, för det är en del man, de här kollisionerna blir ju nästan komiska. När Du tar med dig är det en andlig ledare va, till, som får besöka först pappa och sen mamma. Eller vad är det? Ja, just det, om om vi pratar om tantraläraren ja. mm. så så var det ju så att han kom till vårt sommarställe ja. på västkusten. Hur ser han ut? för det första? Ja, han ser väldigt extrem ut. Mm. Som, som mycket karisma. och han har på sig då tjejkläder, eh, gärna tajta, mycket glittriga mycket detaljer målade naglar, en långt hår eller peruk. Och, eh, alltså, han syns mm. och, och märks på alla sätt mm. och vis. På en liten skärgårdsö på västkusten så är det sticker klart att det sticker ut. Sen hade han med sig ett entourage av så här, yngre tantraförmågor också. Mm. Så att det, det blir ju verkligen eh, en happening. Från din, från din horisont, hur blev mötet? Eh, nej, men mötet mellan honom och pappa var ju väldigt fint och bra. Och det som... Jag får säga Till mammas försvar, mamma var väl inte riktigt lika avslappnad under den här perioden. <laughs> och Med viss rätt, därför att jag var ju Jag var ju rätt på vissa spår men jag var ju ganska snett ute på andra spår. Du var helt. helt spidad. Du var jättespidad. <laughs> mm. Det Var jag? <laughs> jo, ja, det är möjligt. Absolut. Nej, jag var ju väldigt inne på att det här skulle revolutionera världen. Mm. Och Det finns ju delar i det som jag tror skulle hjälpa, väldigt många. men det fanns ju många snea sidor. Mm. Eh, jag var ju lite missionerande i det hela. Vad, vad händer med dig när den här personen klir i land på er skärgårdsö? Hur reagerar du? Ja, Det, det lämpas sig nog inte att jag är fel, det ska jag säga. Så. <laughs> Så det tänker jag inte göra. Eh, Erik har beskrivit hur han såg ut. Och det där är ju kul på en scen. Ja. Men det var inte så roligt det är i lilla så köket, det lilla köket ja. det, det hade inte så mycket med det att göra. Folk får väl se ut hur de vill. Men Det här var en speciell relation ja. till min son. Och det här Entouraget, det här beundrande blickarna, det var nog det som störde mig mest. Mm. Mm. För jag tycker man måste ha en... Ska vi säga en mer... kanske Jag försöker leta efter rätt ord. Man måste kanske ha en mer... Distans, distanserad syn. Men var för du orolig att Erik var på väg åt fel håll? Absolut. Ja. Och då visste jag ju ändå inte så mycket som jag fick veta sen. Mm. Jag, det ingick ju resor till i för sig, spännande mål runt om i världen men där det också fanns en hel del droger. Mm. Och den diskussionen har vi haft sen du var i tonåring. Det hör väl till att föräldrar har med sina mm. barn. Jag är en fanatisk drogmotståndare mm. och det gäller alla former av droger. Mm. Och sen När jag förstod att det här fanns med så väckte det också en oro av ett helt annat slag. Men tycker... Man kan aldrig köpa ett helt koncept. Det var väl kanske därför jag blev så störd över de här personerna som dök upp. Det var ju modigt av dig och jag att konfrontera dina föräldrar med den här världen som var så främmande. Ja, och Det var absolut inte tanken att vara en konfrontation utan snarare som en integration. Mm. Och Jag var ju lite naiv där. Och som Jag beskriver i boken, att jag känner mig lite splittrad mellan mitt gamla liv med mina föräldrar och vänner som jag tycker väldigt mycket om och det här nya livet som var något helt annat. Mm. Och Då hade jag en bild av att om jag bara kunde föra dem samman och mm. göra utsidan hel, så skulle jag bli hel på insidan. Och jag tror vi, Det är nog ganska vanligt att vi tänker så mm. och försöker agera så. Men det funkade ju inte riktigt så lätt som jag hoppades. Blev du besviken? Ja, inledningsvis så blev jag ju rätt besviken. Mm. Eh, för att Jag kunde inte se hur jag skulle klara av det. Nej. Jag trodde ju att det var det som avgörande för att jag skulle kunna hitta något helt på insidan. Mm. Sen gick du vidare, kan man säga, för du skriver också om celibat. Det. Så det är liksom precis motsatsen. Ja. Och Buddha talar mycket om medelvägen, och det tror jag vi många känner igen. Vi pratar om balans i livet. Många gånger är det vi dock, vi håller oss på ena planhalvan. Men för att kunna hitta mittpunkten så kan det vara en idé att gå till den andra sidan. Och Min nuvarande andliga mästare, som är på en helt annan eh, väg än min tantralärare var, han talar just om att det här celibatbeslutet var för mig en livsavgörande turning point där jag då går ifrån att söka mera lust, mera bekräftelse på den här sexuella signifikansen och hela det spåret och istället säger nej till det för att testa ett år att vara avhållsamhet i sex. Vad hände med dig då? då? Ja, oerhört mycket. Det ena var väl att jag återvann en hel del självrespekt. Att jag upptäckte att jag behöver inte ha tjejers bekräftelse på vem jag är som, som hane. <laughs> och, eh, energimässigt händer oerhört mycket. Det var som att Energi som hela tiden gick till det, sökandet, det hungriga, bristfyllda sökandet gick istället högre upp till en annan del av hjärnan. Så från reptilhjärnan mm. upp hit. Och Kroppen rensades. Jag drömde enorma mängder drömmar. Och så. Det var som att jag renades både fysiskt och psykiskt. Den här resan, var den lättare att ta? Att du kunde acceptera dig mer. <laughs> ja, det mer? Ja, den var extrem åt andra ja. hållet, kan vi ju säga. Då. <laughs> så att När du berättade för oss att det här var någonting som du ämnade att göra så tittade både din pappa och jag på varandra och jag tänkte ja, ha, jag undrar hur det ska gå. då. Men, men vi hade ju träffat din andlig mästare också och tyckte om honom. Mm. Båda. och Det gjorde alla i familjen som mötte honom. så att Vi var ju lugnare. så det, Du var ju vuxen du visste ju vad du gjorde. och Så länge vi hade en bra kontakt, vilket mm. vi faktiskt ändå har haft hela den här vägen så fanns det inte så mycket att oroa mm. över. Du gick också in om jag, det är ju inte utan andra tider, som kvinna. Just det. Ja. Ja, det var, var det långt ifrån dig, ditt, an, ditt tidigare jag? Ja, det var ingenting jag någonsin hade funderat mm. på alls. Och Det var ju då tillbaka i tantraperioden. Ja, mm. Vår lärare han var ju väldigt intresserad av det här. att Han gillade ju att klä sig till kvinna själv. Och Han hade väl ett sätt att influera resten av gruppen mm. att också göra det. Så Vi var ju många, många hundra män som därmed gick runt i kvinnokläder på vissa fester. Mm. Och För mig var det, generellt sett, bara som att vara barn mm. igen. Man var på lek, jag fick liksom på mig nya kläder, jag kände mig annorlunda. folk. Bemötte bemöter mig helt annorlunda när jag går klädd som tjej. Och det var något som väckte en oskuldsfullhet i mig. Med att jag inte visste någonting. Många gånger är det när vi tycker oss veta exakt vem jag är, som jag är begränsad. så att Inledningsvis var det där väldigt roligt, men jag kom nog att tröttna på nog det lite grann. Vad befinner du dig nu? Då? Ja, det var ganska länge sen jag klädde mig till kvinna. Mm. Och celibat är för mig nu någonting som är en inre praktik. På utsidan kan jag göra vad jag vill. sex sex. eller inte sex. Jag jagar inte sex längre alls. Jag känner inte något behov av sex. Men om det skulle hända i ett vackert möte, så kan det få hända. Och det finns många fler saker att säga om vad jag Men du, Lärjungen är ju huvudtiteln på boken. Just det. Och vad är det? då? Ja, Det är ju vad jag är Dels i relation till min mästare. Då. Och det betyder ju också att jag försöker vara i evig inlärning. Att Jag hela tiden försöker utvecklas som människa, Och det är både på utsidan och på insidan. Mm. Och Lärjungen är väldigt ett erkännande om att jag inte har svaret. Det är väl därför jag Jag lära mig. Jag tror att det erkännandet är väl avgörande för att kunna växa. Lena, har du sett nya sidor måste du ha gjort av din son? Ja, det har jag ju gjort. Och samtidigt är han ju densamma. Mm. Att vi kan ju ha diskussioner om allt möjligt annat. Om vi pratar om hockey, eller om vi pratar om politik eller nu ditt nymånade intresse för trädgård. Eh, sen har jag inte samma intresse av sökande som Erik har. Och jag har försökt det här med meditation, men det är inget för mig. Mm. Mm. Däremot så finns det andra områden där vi kan mötas och tala pappa, om det här med Pappa var rätt nyfiken och besökte dig, Ulf, helt på, när du var i Selvat, Var det så? Ja. Mm. Mm. Man har ju träffat gurun två gånger, mm. medan pappa har gjort det många gånger. Och också, som du sa, Han besökte Sri Lanka och fick vara med tre mm. dagar på vårt retreat där i slutet. Och, um, de har en enastående trevlig relation och gurun har ju sagt om pappa att han är en andlig man. Mm. Men man behöver inte vara det kanske enligt den här idén som vi har, att man då ska just sitta och så här och meditera och gå i vita kläder. Utan Det han säger om pappa är att han har försökt leva i rätt rådighet, rättfärdighet hela livet. Och Det är viktigare än att kunna alla de här texterna. För att om man försöker vara rätt med sin omgivning så är det inte steget så långt till att bli ett med sin omgivning. Du, du, du är på den här resan, du är en lärjunge och, och du, det låter som ditt sökande kommer att fortsätta. Men när man tittar på dig så ser du, du ser glad ut när du pratar om det här. Du mår mycket bättre nu, ser man ju. Ja. Den, den första bilden du beskrev, en ganska olycklig person. Ja, det skulle vara ungefär tio år sedan som jag var på botten. Mm. Och sen dess har det varit uppåtgående. så här. Mm. Men jag skulle de sista fem åren har det verkligen varit stadigt uppåtgående. Och, och jag upplever ju nu att Livet blir bättre för varje år som går– mm. på ett sätt som jag inte ens kunde drömma om. Mm. Så det är bortanför vad jag kunde fantisera om när jag hade mina såna där absoluta framtidsfantasier. Mm. Hur, det, hur känns det att höra? Ja, men det, det är väl det bästa du kan få höra. Mm av ditt barn, att barnet är, är lyckligt. Mm. Sen kan ju allting se bra ut på ytan, men inte vara det. Mm. Och Då är det ju förfärligt. Mm. Och Så var det ju tidigare för, dem, för dig, de år när du hade kommit igång med plugg och, styr, plugg och karriär. Det var inte bra. Det såg mm. inte vi mm. riktigt. Vi ja. förstod inte. Ja, spännande att få träffa båda er, för det är klart du har också varit på en resa i det här, tillsammans med Erik, så, det, så blir det ju när man får följa med på det här sättet. Tack för att ni kom hit, båda två. Boken, eh, Lärjungen, eh, som ser ut så här. Och Det är upptäcktsresa genom tantra och salibat. Tack. Tack, Malou.